Ja, välkommen till Hjalby kök, Sven här. Idag har jag tänkt laga chicken taco till middag. Jag vill börja med att hälsa alla gamla och nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag och idag har jag tänkt göra chicken taco till middag. Det har kommit någon ny mix från Santa Maria då som heter chicken taco. Och då har man antingen kycklingfärs eller kycklingfilé som man då har strimlat upp, hackat i mindre bitar. Vi ska använda kycklingfilé till det här. På med plattan, i med lite olja. Och jag har förberett alla tillbehören. Riven ost, paprika, gurka, tomat, majs. Jag har gräddfil, plocksallad och ska vi ha lite avokado också. Och sen har vi då tacosås och sen har salsasås. I med kycklingen i pannan. Kyckling ska stekas på så den får lite yta, så ser kryddmixen i och en deciliter vatten. Det är viktigt att kycklingen är färdiglagad tillräckligt så att man blir sjuk. Ja, förresten, tortillabröd ska vi också ha. Kryddmixen ska i. Och en deciliter vatten. Luktar i allmänhet som en tacomix, men lite annorlunda. Så ska vi låta det här stå och puttra åtminstone 5 minuter. Ja, men då var middagen klar. Det är dags att lägga upp tortillabröd. Börja med lite grönfoder. Då var det gröna på plats. Kyckling. Ost. Ta på lite salsasås. Tacosås och salsasås. Och
Och en liten klick gräddfil på toppen. Ja, där har vi den. Låt mig presentera kycklingtacos när den är som godast. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att inspirera er att göra kycklingtacos även på en söndag till middag. Får ni ha det. Tja!